Hallå, jag är tillbaka med en ny video igen och idag är jag inne på 90 GQ Open igen och kör lite droppar på någon stream här. Så ja, vi kör. Jag vet inte vart man ska landa. Noll. Men spåningssaken är konstig. Så här. Den var de konstigt gjord. I den här. Vi tog lite mycket, kanske. Jag vet inte vad man skapar dock. Vi skojar med dem lite. Joker bit. Vart ska vi ens? Oj, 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 oj. Jag vet inte vart man ska längre. Vi är snälla idag. Det här är väl, finns väl på en annan server också. En liknande droppar de har.
Är det här, vart ska man här? Oj, inte ut. Kom inte till fall. Nej, det gick inte så bra. Jag vet inte vart man ska. Det gjorde inte det om någon undrar. Det gjorde vi inte. Det är bara jag så. Nej, höger är nog igen. Ska vi pussa ner han? Jag gjorde inget. We did it.
ursäkta. Coolt. Gud, alla night vision. Den här mappen behöver laga sen. All right, chill it, mate. Sorry. jag har inte gjort någonting. Många blå lager är det inte eller? Oj. Nej, mappen är ganska broken nu. I'm the pimp bear here. Probably. Vi ska se hur vi kan klara våran bana vi börjar på.
Fan, hur samma? Ja, det är du. Jag fegar dig därför. Okej, nu kör vi då. Vi skiter i den här mappen, vi tar en annan. Oj, oj, nu blev den här. Ska vi inte köra. Någon aning jag klarar den här förut när den var ny. Jag tycker den är ganska lätt ändå. Var på medium. Glöm inte lämna en like, en fin kommentar och glöm inte att subscriba. Ursäkta, jag måste dricka. Man blir torr i halsen. Glöm inte att subscriba. Just det, ni får inte glömma att gå in på eventet. Ni har chans att vinna rankuppgradering. Om ni inte har någon rank så får ni 90 GQ efter B. 90 GQ for the win. Och om ni har högsta ranken så får ni 100 kronor i koppen. Så. För det. Så finns det ett första, andra och tredje pris. Första är ju ranken och det andra GQ-mynt och tredje tror jag också GQ-mynt. Hörde jag. Nice. Just det, det är så man ska. Först är det nog lättare. Ja, det var ju typiskt. Ska vi kolla hur långt jag har gått. 18. Ja, men du, det blir jättebra så här. Tack för att ni kollat idag igen. Och en like, en fin kommentar. Glöm inte subscriba om ni inte redan gör det. Kanske jag kommer ut med något faction-avsnitt eller något liknande. Senare. Skriv servrar. Skriv vad jag ska spela om. Kör lite Skywars, SG eller... Ja, ni vet. Så hörs vi nästa. Hejdå!